ska vara då? Farmor ska hämta chips. Farmor ska hämta chips. Jag vill att farmor ska... Kära, du chips då. Jag vill ha bilen. Farmor ska ge dig chips. Här, farmor ger dig chips. Elle est pour tout. Farmor lilla kudia. Ja. Torkar. Ja, på dig. Light hai jaise. Yeah, uska chala gaya. Charger kaisa hota hai iska? Koi chhota hai isme, koi chhota hai isme. The chargers. The chargers. The charger. Aur ye knap. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Kan möta Nessa? Möta Nessa med pappa? Harry, möta Nessa. Nej. Jo. Jag är lite sjuk. Jag går som gubbe. Ska vi ta då? Vill du inte äta så här då? Ja, ska vi? Och tumhara bitta jobb kaisa chal raha hai? Chal raha hai, theek chal raha hai. Roz ja raha hai? Aaj kabhi kabhi jata, lekin mostly ghar se kaam karta hu. Theek hai, bhaiya. So, yeah. Dika. Jag går med dig också. Till hjälta vi här. Mm. Oh. Proposal att de ska göra. Ja, det är det.